Ja, ska vi lösa några ekohundarna igen då? Ska vi ha A där? Så har vi... Vi har ju 12. Börjar där. Sen vi har ju negativ 1,2. Vi ska multiplicera in till båda. Börjar negativ 1,2x då. Och sen negativ negativ blir positiv. Och sen har vi 1,2 multiplicerat med 5. 12 gånger 5 är ju 60, så det måste vara 6 här. Är lika med 22 och sen har vi negativ 2 också. Så vi måste multiplicera in. Så har vi negativ 2x minus 8. Vi samlar in så har vi 18. Så tar jag med 1,2x är lika med 22. Nej, vad blir det? 14 är det ju. 14 subtraherar med 2x. Så om vi adderar båda led med 2x därför att det är det minsta. Och sen subtraherar vi 18 båda led. Den här är 0, den där är 0. Så har vi 0,8x är lika med. Har vi negativ 4. Dividerar vi båda led med 0,8, 0,8. För att inte använda miniräknare så multiplicerar vi båda led med 10. Varför det? Därför att vi har 8 tiondelar där. Så har vi x egentligen är negativ 40 genom 8. Okej. Eller 4 dividerar med 0,8 då om man ser det så. Så x måste vara negativ 5. Okej. Då tar vi B. B. Så har vi 3 där som vi ska multiplicera. Så har vi 3s. Adderar med 3. Och sen vi har 2 där. Så om jag kan göra här negativ 2s subtraherar med 1 inom parentes då. Så har vi den här. Vi multiplicerar in. Så har vi negativ 2s. Adderar med 2. Är lika med. Har vi 10 och sen har vi negativ här. Så har vi negativ 5. Adderar med 3s. Så har vi s. Adderar med 5. Det här är s. Och sen har vi 3. Adderar med 2 är 5. Är lika med 5. Adderar med 3s. Så om vi subtraherar båda led med s. Så har vi 0 där. Så. Och sen subtraherar vi båda led med 5 också, så den här är 0. Men samtidigt den där är också 0. Det är 2s. Det betyder att vår s är 0.